Står du jävligt still här, så jag orkar inte springa mer efter dig. Vad ju fan att man ska behöva göra allting själv. Ni får ju för fan shoppa någon annan dag. Plocka in honom. Hej på dig. Du har duschat färdigt nu. Vad i helvete? Stäng av duschen. Vad i helvete håller ni på med? Vad fan tänker du på? Lugna ner dig, Gunnar. Ni står och siktar med lasersikten på en polis. Kulorna studsar runt som ett jävla flipperspel. Det är ren jävla tur att ingen blir skadad. Var har du Oskar? Jag skickar hem honom. Vet du vad rengöringsmedel skulle användas till? Nu vet vi i alla fall det. Rengöring! Vad fan säger ni om det på såpor då? Mm. Kan vi låna ett rum någonstans? Nu är det dags för klarspråk, din jävla bönrullare! Nu ska du ta med fan! Gunvald! Är du gift? Nej, men jag knullar skiten ur din fru 2 dagar i veckan medan du sysslar med momsredovisning i Skärholmen. Visste du om det? Hon är oren, vet du. Vad i helvete håller du på med? Tänkte du slänga ner honom på... Först gick rocken sönder. Och sen höll han på att trilla ner från taket. Det är det som händer. Ställ dig upp. Har det bott folk här den senaste veckan? Nej, men jag har ju sagt att de... Jävligt trötta på ditt jävla skitsnack! Nu är det dags att börja prata, sörre. Släck cigaretten. Släck cigaretten. Släck cigaretten. Och nu är jag jävligt trött på ditt förbannade jävla skitsnack. Antingen berättar du exakt vad du vet. Eller så kommer kommissarie Bäck här gå ner och boka ett rum på akuten, för där kommer du komma in jävligt snart. Slipsen sitter snett. Men ni också står på de här jävla... Du är din jävla pajas, nu ska du lyssna på mig. Jag är så jävla trött på människor som skyller sina patetiska skitliv på någon annan. Ligg kvar där och håll käften nu. Ja, då själva fan. Några timmars fritid är allt man begär. Barry och Pepper skulle precis ut på banan. Men vad fan får man? Vi skulle behöva en längre paus. Han är yr och mår illa. Jag tror att han har suttit lite för många timmar så att han kan behöva äta och vila lite. Lite massage kanske också. Lite vadå? Massage. Och varför skulle han behöva massage? Det... Nej, för fan, skjut inte! Hur skulle jag kunna göra det? Den är oladdad. Om en väsentlig del skild från vapnet. Oj. Vet du var han finns? Nu börjar jag bli förbannat trött på dig, din jävla likpackare. Antingen snackar du nu eller så kör jag upp ett altarljus i arslet på dig. Hur fan ska du ha det? Va? Ska jag stycka mig också? Ska vi se här. Kom. Så, ska vi se om den passar den här. Så. Det är ju fan inga hål i den här. Förlåt, men du gick rakt in i betongväggen. Hur fan gick det? Ta av dig den här för fan. Där kan du ju inte ha på dig. Det är livsfarligt det där. Herregud, vilken smäll. Här, torka, du blöder. Landstinget vill ju inte anklagas för att dumpa miljöfarligt avfall i utlandet. Nej, verkligen inte. Vänta, ingen jävel vågar säga något. Vem var det? Vet jag inte. Fråga honom. Det är inte så lätt, ser du. Skallen saknas. Du kanske vet vad den är.